Välkommen till Vision Sverige. Mitt namn är Marco Strömberg. Jag är grundare av Focus Business School och även direktor för det. Jag har undervisat och undervisar några lektioner från vår kurs. Vi driver en entreprenörsskola byggd på kristen grund, på bibliska värderingar. Där vi hjälper människor att förstå kopplingen mellan företagande och Bibeln, Guds rike. Men även uppmuntra och hjälpa människor att få ordning på sin ekonomi och bli duktiga i sitt arbete. Vi driver kursen i Sverige och i närmare 30-tal länder i världen. Och, eh, om du vill gå den här kursen så vill jag uppmuntra dig att gå den här kursen. Och, eh, kanske har du en dröm att komma igång med ett företagande. Kanske eh, vill du få ordning på din ekonomi. Kanske vill du bli bättre på ditt arbete. Vi har många vittnesbörd och människor som kommer till vår kurs och eh, eh, faktiskt utvecklas och gör karriären arbete och är väldigt, väldigt nöjda. Och tillfredsställda. Idag ska jag tala om att du kan vara en företagare och en gudsmänniska. Många människor tror att en gudsmänniska är bara är en sån som jobbar i heltid eller deltid i en kyrka, en pastor, en präst, en diakon eller några udda människor som är lekmän, men de är lite speciella. De har väldigt starkt liv med Herren, men det är liksom en på tusen. sådär. Jag tror att, att alla människor som tror på Jesus dels är Guds-människor i den märkelsen att Gud bor i deras liv. Eh, men också i den märkelsen att vi kan låta Gud få komma ut starkare i vårt liv. Och, och Vad vi än gör, oavsett vilket yrke, vi har. om vi spenderar mycket tid i kyrkan eller mycket, mesta tiden utanför, så, så bär vi med oss Gud överallt där vi går. Och jag skulle uppmuntra er att tala om att företagande är en del av den kallelse vi har fått i Kristi kropp. Du och jag som är företagare, vi kan betjäna människor runt omkring oss i och genom vårt företagande. Många gånger i kristenheten så har vi ett fattigdomstänkande. Fattigdomen har blivit standard. oss. ibland vi, vi, vi tänker att det är fromt att vara fattig. Tack och lov så börjar en del av de här tankarna försvinna nu, ut i ur, ut ur kristenheten. Men det har också skapat mycket lidande och mycket skuldkänslor på ett felaktigt sätt. Självklart ska vi inte vara giriga, självklart ska vi inte vara materialister där vi lever bara för, för det ekonomiska välståndet och att det blir det främsta. Bibeln varnar för det och säger att, att om vi lever på det sättet kommer vi förkväva kraften i Guds ord och gudslivet och vårt andliga liv kommer bli svagare och svagare. Och självklart är det en, en, en frestelse idag med all stress som det innebär att leva som en modern människa i ett modernt samhälle. Eh, men jag skulle säga att alla de här varningarna, alla de här dikerna. det är ingen... Eh, eh, Förbjud eller eller problem att faktiskt vara andlig och vara en duktig arbetare. Vara en duktig företagare. Eh, utan det är upp till oss hur vi, hur vi sköter det här. Jag tänker på Daniel i Bibeln. Han var mycket, mycket framgångsrik i sin tjänst, i sitt arbete. Han var en av de högsta ledarna och ansvariga administratörerna både i det babyloniska riket och det medoperska riket. Och Han var en mycket mycket gudfruktig man, faktiskt en profet. så att Vi kan se det också i Josef som också var en mycket gudfruktig Gudfruktig man, men också en väldigt framgångsrik, eh, duktig, överlåten, hårt arbetande chef eh, på sina olika platser. Han var till och med finansminister, under eller inrikesminister, jag vet inte vilken titel vi ska ge honom. Men hur som helst hade han mycket ansvar, och han också tog mycket ansvar när det gäller sin relation till Gud. Eh, det finns bibelord som jag tycker är väldigt uppmuntrande. Och det är Lukas 19 och 13, där det står så här. Eh, det handlar om en man som kallade till sina tjänare. Och, eh, han sa till, dem, han kallade till sig tio av sina tjänare och gav dem tio pund. Inte tio engelska pund, utan det här var en stor stor förmögenhet. En, en form av, eh, Ett mått som motsvarade faktiskt en hel årslön för en vanlig människa. Eh, och, eh, han sa till dem gör affärer med dessa tills jag kommer tillbaka. Nu var inte det här någon eh, storhelgstripp. Han skulle åka till London och tillbaka utan han var troligtvis borta väldigt länge, kanske månader, man vet kanske till och med år. Eh, så att de fick, kanske, de fick de, med andra inte bara en, en hundralapp att göra någonting med utan de fick en stor förmögenhet att göra affärer, att föröka för sin herres förmögenhet och sen ge tillbaka. Eh, han förväntar en avkastning. Och jag ska inte gå in i den här liknelsen i sig, utan jag vill bara, bara lyfta fram här att Jesus lyfter fram affärer i sin liknelse som nånting gott. Eh, Jesus skulle aldrig lyfta lyft fram och, och sagt så här. Ja, nu har ni dem här och ni ser till att ni rånar människor, lurar människor, ser till att ni bara eh, gör mig rik. För då skulle liksom den här kungen, som egentligen var, då var han, det skulle vara en bild på den onde, eller fienden egentligen. Men Kungen i här liknelsen är en bild på Jesus själv. Så att han godkänner, han sanktionerar, han säger att det är något gott att göra affärer Så han uppmuntrar hans tjäna att göra medan han är borta, och innan han kommer tillbaka i sin andra återkomst. Så därför så vill jag uppmuntra att, att, att tro att företagande är faktiskt något som Gud ställer sig bakom. Eh, vi talade tidigare om fattigdomstänkande. Vad är fattigdomstänkande? Jo, det är att Vi alltid behöver pengar, men vi har aldrig tillräckligt. Många gånger är det så i kyrkan. Vi behöver alltid pengar, men vi har aldrig någonting tillräckligt. Och Börjar vi tala om överflöd, om ordet framgång, eh, ekonomisk välsignelse så blir vi nervösa på en gång. och Vi misstolkar det. Vi sätter upp ett filter och misstolkar. Allt ja, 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 du bryr dig om är alltid med pengar och, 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 och det är någon form av elitism. och så vidare. Nej, vi vi talar inte om det. Vi talar inte om elitism, Vi talar inte om en överdrivet pengafokus, utan vi talar bara om att, att sätta Jesus i centrum i våra liv och att Herren vill välsigna oss. Jag tror att Söker vi Gud så blir vi också automatiskt välsignade. Bibeln säger att den som ivrigt söker Herren ska också bli belönad. Eh, i är det så att den som, den, den, vi kan inte komma till Gud om vi inte tror han är till och att han belönar dem som söker honom. Så Det finns en belöning, det finns en välsignelse. Det finns, liksom, vi ser att vårt liv blir bättre när vi söker Gud. Mot liv, därför att mot Gud är välsignad och det är omöjligt att vara med honom, det är omöjligt att söka honom utan att man blir välsignad. För Gud är välsignad. Gud har inte fattigdom i himlen. Han sitter inte på tronen där och, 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 och räknar på krona och vänder på det. Här vi ska göra. jag har för lite änglar. Jag har för Lite kraft, lite av nånting. Nej, han, han, är, han är älskad i Öflödes gud. Mm och eh, Det här är att göra affärer tills Jesus kommer tillbaka. Eh, som sagt, Det är ingenting dåligt, för att Jesus skulle aldrig uppmana oss att göra affärer. Utan det är någonting han vill att hans folk ska göra. Faktum är faktiskt, om man kan studera väckelsehistorier så ser man att på många många platser där har varit fattigt och det blir en väckelse, alltså många människor kommer till tro och tron blir levande och någonting som inte bara är, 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 är vid sidan om utan det blir en prioritet. Där kommer också företagande som en naturlig efterföljd. Folk blir mer företagsamma Folk jobbar hårdare. och När vi jobbar hårt och företagsamma en biprodukt blir också självklart att också det ekonomiska välståndet ökar. Företagande är därför också en del av kallelsen vi har fått i Kristi kropp. När vi läser Första Mosebok, hur Gud talade till Adam att han skulle uppfylla jorden, han skulle lägga den under sig, han skulle få ordning på djuren, han skulle driva sitt företagsprojekt med Elins lustgård så kan vi se där att att, att, att vara företagsam, att ta initiativ, att skapa ordningar det var något som Gud gav Adam i uppdrag från första början. Och jag tror att det här är också en kallelse i Kristi kropp. Jag tror att om vi idag skapar företag, då kommer vi kunna inte bara kunna eh, försörja oss själva, utan vi också kommer skapa jobb till andra. Vi kommer skapa välstånd i vår region och det blir en stor, stor välsignelse och hur vi använder vår vardag. Jag kommer komma strax tillbaka till det. Mm. När vi är företagare så har vi möjligheter som andra inte har. Jesus sa, gå ut i hela världen och predika evangelium. Nu måste vi komma ihåg att världen är inte en homogen plats. Världen är uppdelad i länder. Världen är uppdelad i språk. Världen är uppdelad i, i, i eh, olika former av kulturer. Världen är uppdelad i olika former av klasser faktiskt. Människor rör sig väldigt mycket i likasinnade grupper. Så Ska du komma in på en plats för att prika evangelium så måste du komma in i den gruppen. Eh, exempelvis... Om jag själv varit missionär i Burma, Myanmar i fem år. Skulle vi åka dit så var vi tvungna att ha med oss vårt svenska pass och vi var tvungna att få ett visum. Vi var tvungna att ha det här för att kunna komma in i landet. Hade vi det, då fick vi Inträde till landet och då kunde vi också prika evangelium där i landet. Jag kan säga idag också att, att världen som sagt upplever olika former av subgrupper och exempelvis företagare umgås mest med andra företagare. Så ska du nå företagare med evangelium så behöver du bli en grek för grekerna. Du behöver bli en företagare för företagarna för att nå dem med evangelium. Herren vet att evangeliet nå till varje enskild människa och varje samhällsgrupp. Så därför, om du är en företagare så är du en missionär i näringslivet. och Jag skulle vilja säga att näringslivet, eller arbetsmarknaden eller vad vi nu ger det för benämning, är troligtvis det största naturliga missionsfältet i samhället. Varför det? Jo, det är där människor samlas. Det är där människor möts på en daglig basis. Det är där vi möter nya människor, skapar förtroende och det är där vi kan berätta om vilka vi är, vad som händer i vårt liv och vad vi tror på. Så jag skulle säga att, att, att att predika evangelium. Inte bara använda tv som vi använder nu, eller gå ut på gatorna och predika eller dela med sig av evangeliet till grannarna. Utan på arbetsplatsen är en väldigt väldigt viktig plats där vi kan dela evangelium. Det är också en möjlighet när vi är företagare, så kan vi bli en välsignelse genom att vi kan välsigna vårt folk. Vi kan påverka och skapa välstånd i vår region. Jag kommer från Stockholm och jag vet ju att Många som programmet, det kanske är smålänningar. Och, och, och Småland där nere i Gnosjöregionen, Sävsjö, Hillerstorp, eh, allt vad ni nu heter. Eh, Anderstorp och det finns massor, och massor med många kristna företagare. Framförallt om vi går en generation tillbaka så var det mycket av frikyrkofolket. De var väldigt företagsamma, de jobbade tillsammans och, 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 och skapade starka företag som exporterade till hela världen. Och mycket av de här pengarna har också gått till mission. Men eh, om vi ser till de här många av de här områdena så, så, så på många av platserna så är det mycket lägre arbetslöshet än i andra områden. Eh, därför, att, därför att företagarna har skapat jobb och inkomster. Och vi har skapat möjlighet för andra företagare. För driver du en restaurang då köper du upp stolar och möbler. Du eh, köper mat på en annan plats vilket gör att andra företag kan sälja dig. Så det blir som liksom en positiv spin-off-effekt där som, som det ena föder det andra. Och, eh, jag tror att, att vi som kristna ska inte bara vara en välsignelse Eller eh, det, det som är kopplat direkt till Guds rike Utan vi ska också vara en välsignelse för vår region och Du som företagare har möjlighet, kanske mer än någon annan som kristen, att faktiskt vara en som skapar livsförutsättningar för bygden att leva, för människor att må bra och skapa frid och harmoni i människors liv genom de jobb du skapar. Jag tror också att idag så, kyrkan behöver skaffa sig fler redskap i sin, i sin verktygslåda. Vi har mycket människor som kommer till oss. Vi har idag väldigt många människor som invandrar till Sverige som inte alltid har samma bra förutsättningar som de som kanske är födda i landet och bott här i många många generationer. De kommer, de tar emot Jesus och de kanske inte kan språket alltid. Det är inte alltid lätt för dem att komma in i arbetsmarknaden som kanske du har som just nu tittar på det här programmet. Och där tror jag att kan vi som kyrka ha många företagare i, i, i här så kan vi också hjälpa människor mycket lättare än i arbetsmarknaden. Vi kan, ta in någon städ, vi kan ta in någon, och träna upp dem med olika yrken. Och det kanske blir deras första insteg i arbetsmarknaden. Så därför kommer du som företagare en speciell funktion tror jag, i den tid som är och i den tid som kommer att vara en del av lösningarna för församlingen, för Kristi kropp. till människor som kommer till oss som har olika former av behov. Jag tänker på en människa som kanske tar emot Jesus, blir jätteglad för det, Jag älskar kyrkan. Men vad gör de på måndag om de inte arbetar? Är ingenstans så går de, sitter hemma och tittar bara på tv i timmar och timmar. Och, och, och det är inte så uppbyggligt. Det är lätt att bli deprimerad, det är lätt att känna sig inte så värdefull, det är lätt att känna sig mindre värd än andra. Eh, när barnen kommer och de vill kanske åka på läger, och man har inte råd att skicka dem på läger, det är ont i hjärtat på en man, det är ont i hjärtat på en kvinna. Eh, det här sakerna gör att man inte mår så bra, eftersom eh, man älskar Jesus så känner man att livet är inte helt. Och Där är en del av att du som företag kan vara med och upprätta människor till full välsignelse så att deras glädje kan bli fullkomlig. Och Som företag skapar vi resurser. Vi skapar resurser för Guds rike. Vi, vi, vi som Tagare, så, så, så har vi en viss liksom begränsad lön som vi kan ge av. Eh, vi kan ge hundra lappar, vi kan ge tusen lappar. Eh, vi kanske kan ge 10 någon gång. Men vi kommer inte så mycket längre än så, för vi är liksom begränsade inkomster. När du har ett företag så han har du ofta mycket, mycket större summor än vad en vanlig eh, lönetagare har. Och då kan du skapa större resurser för Guds rike. Jag ser ibland företagare som kan, gå in och de kan pumpa in miljoner in i Guds rike därför att de själva skapat pengar. Jag tror att det är kallelse att vara företagare. faktiskt. Det står i Bibeln i Romarbrevet att en del har givandets tjänst. Jag tror att du som företagare du har givandets tjänst. Du är kallad att fylla en viss speciell funktion i Kristi kropp. Och det är att ge. Och, och, och Gud har smort dig, Gud har kallat dig och Gud vill använda dig på ett mäktigt sätt att förlösa Guds verk för andra människor som är kanske är kalla arbetare. Men du är kallad att förse resurserna så att de kan arbeta. De kan ha tv, de kan bli missionärer, de kan bygga kyrka, de kan hjälpa barn. och Och så vidare. Och du är en väldigt viktig kugge genom ditt, genom ditt givande. Gud är dig om, om du har ett generöst hjärta eh, eh, i din tjänst. Jag vill också uppmuntra dig att säga så att du kan vara både företagare och en profet. Eh, är det möjligt att vara både andlig och företagare? Ja, det är det. Vi har eh, fantastiska exempel i Bibeln. Vi har Jobb-exempel. Det står att Jobb var den rikaste mannen på sin tid i hela Österlandet. Och samtidigt så var han också den mest gudfruktiga människan på jorden. Djävulen att irritera sig på honom. Satan kom till Gud. Åklagade och sa men ta bort all välsign, så ska du se att han nog förbannar Gud. Och, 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 och han fick bli prövad, Allt togs ifrån honom, men han fortsatte att älska Gud och han blev dubbelt upprättad i sitt företagande. Så här var en man som både gudfruktig och framgångsrik i sitt företagande. Han kunde förena dessa två saker utan att det fanns någon konflikt. Jag tror att vi ska få se kristna som kommer bli de rikaste männen och kvinnorna i Norden i Skandinavien, i Europa, som kan pumpa in inte bara någon miljon utan någon tiotals, kanske sjundratals miljoner in i Guds rike. Det finns många människor som, som har varit en fantastisk välsignelse in i Guds rike. Jag hörde nu om änkan efter en av McDonalds grundare hon gav en miljard till Frälsningsarmén. Jag tror att de gjorde mycket gott med de där pengarna. Vi kan också läsa i Bibeln om fyra generationer av profeter och företagare. Om Jakob och Josef. Isak, fyra, Alla fyra de, de hade en fantastisk uppväxt. De var verkligen gudfruktiga, men de var också framgångsrika i, i, i sina affärer. Vi kan börja med Abraham. som allting började hos. Han var en profet, säger Bibeln i Första Mosebok 20. Han var trons fader för alla troende, säger Romarbrevet. Han var en mäktig gudsman, men också var en mycket mycket rik person. Vi kan läsa om hans son Isak. Han hade en stark relation till Gud. Han hörde från Gud. Han bad för sin fru när hon inte var gravid, hon, och, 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 och Rebecka blev gravid. Men han också hörde från Gud hur han skulle investera. Och alltså att han skördade hundrafalt i tider av ekonomisk depression. Hans son Jakob han hade lite tufft Han hade lite svårt med sin karaktär i början. Han kämpade mängen. Han såg Gud ansikte mot ansikte. Men slutligen så blev han en mäktig gudsman, en gudfruktig man. Och Han också startade sitt eget företag. Han jobbade först åt sin, sin svärfar Laban. Men slutligen startade han sitt eget företag. Och Gud började välsigna på ett fantastiskt sätt. Och Han blev mycket rik. Han gick över jag box var, står det? tomhänt med en käpp i handen. Men när han kom tillbaka hade han två stycken hordar. Av, av boskap och tjänare. Hans son Josef i sin tur, han var en mäktig gudsman och en framgångsrik företagare. på samma gång. Han hade en man av mycket hög integritet, ett föredöme i näringslivet och han hade också en profetisk gåva och var mycket, mycket affärsinnad. Här har exempel på fyra generationer som på ett fantastiskt kombinerar stark relation med Gud, de kallas för patriarkerna just för att de gick så starkt med Gud, men också alla fyra var också mycket, mycket duktiga företagare och mycket, mycket rika människor. Så Företagen och andlighet de behöver inte motsäga varandra, utan de kan gå ihop. Och jag tror att Vi ska leva både ett ekonomiskt och ett andligt. Ledarskap. Jag tycker det första, största och första exemplet på detta det är faktiskt Josef. I sin dröm så får Gud en, Han får en dröm från Gud som visar liksom vad som ska prägla hans liv. I den här drömmen, Det kom två drömmar. faktiskt. Och de hade en sak gemensamt och de hade någonting som skiljde dem åt. Det som hade dem gemensamt var att alla böjde sig för Josef. Först var det stjärnor som böjde sig för honom, och sen var det kärvar. som böjde sig för honom. Så Att det böjde sig för honom visade att han skulle bli en ledare. Han skulle bli ledare för sina bröder men han skulle också bli ledare i världen. Vad som skilde de här drömmarna åt det var att ena drömmen var som sagt stjärnor och den andra så var det kärvar. Stjärnorna representerade andliga. Abraham fick se stjärnor, det var ett tecken för Guds löften. I Uppenbarelseboken står de om stjärnor att det är änglar. I Daniels boken så står de om stjärnor, som de rättfärdiga människorna. Det är kopplat med Guds löften, det är kopplat med andlighet, andligt ledskap, andliga dimensioner. Josef blev en anledare. Han var en anledare. profetisk man som kunde tyda drömmar. Gud talade till honom om skeden i världen. Skärvorna, som han fick se i sin nästa dröm, Vad handlade det om Eller det första drömmen var var det Det egentligen. Det var att han skulle ha ekonomiskt ledarskap. Skärvor är ju det vi, det vi lever Man samlar skörden och stopp, binder dem i stora liksom, paket. Det är en, skär, en skärva. Så det här var det ekonomiska överflödet, det, det ekonomiska ledarskapet. Och, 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 och Josef, var när han än gick, så hade han en enormt affärssinne, en fantastisk ledarförmåga och han skapat överflöd Till och med i fängelset skapade han ordning och blev satt över de andra. Så det här talade om de här olika förmågorna som kombineras på ett fantastiskt sätt. Jag vill uppmuntra dig, sköt ditt andliga liv och sköt ditt arbete. Och Gud kommer bli förhärligad genom ditt liv och Gud kommer använda dig och du kommer att liksom ut går lustgård runt omkring dig. Och jag tror att om du är en, en företagare så är du kallad att vara som Josef. Du är kallad att vara både en andlig och ekonomisk ledare. Precis som Josef var en profet och företagare på samma gång. Du är kallad att för vara en företagare, att vara som Josef i din region, i din bygd, kanske i ditt land till och med. Som andlig ledare nu, där du kan ta, att tala Herrens ord till näringslivet. Dela evangelium, gör lärjungar. Som företagare så kan vi föra andra människor till tro. som ingen annan kan nå. Jag hade en kär vän, han hette Mats Vaccin. en mycket mycket duktig företagare. Han satte upp ett företag från scratch. Vi var unga tillsammans. Vi gjorde skidresor. Eh, han dog väldigt ung, tyvärr, men i slutet av sitt liv, han var 57 år så... så hade han ett företag som omsatte närmare en miljard kronor. Och så många berättade hur han hade fört dem till tro. Han förde företagsledare, styrelseordföranden, förde han till tro. Andra som inte blev troende fick en djup respekt för hans gudsfruktan. Och han var ett fantastiskt föredöme för andra människor om att vara en Jesu lärjunge. Så du och jag som företagare, vi kallar det att både vara och göra lärjungar i näringslivet. Du och jag är kallade att vara salt och ljus. Ljus innebär att vara ett hopp för människor som lever i mörker. Salt innebär att du och jag stoppar förruttnelsen och ger en god sälta till tillvaron. Att vi säger stopp. Vi har tydliga eh, eh, moral, tydliga värderingar i vårt liv. Och när vi har det, när vi är ekonomiska ledare med moral och tydlighet och vi, vi, vi är framgångsrika, så blir vi också en röst i samhället. Vi skapar välstånd, inte bara för oss själva utan också för vårt samhälle. Och när vårt företag växer så kommer vi få ett större inflytande i vår region. Och Politiker och andra kommer lyssna på oss. Låt oss vara med i olika evenemang. Och Vi kan vara med och bygga våra samhällen. Vi kan ge hopp för unga människor. Att de slipper leva i arbetslöshet, alkohol, droger, kriminalitet. Vi kan skapa förutsättningar för dem att lyckas i livet. Så Du har en fantastisk uppgift som företagsledare att vara med och lyfta andra människor i din region. Slutligen vill jag bara säga att du som företagare kommer ihåg det viktigaste av allt. Ditt personliga liv med Gud. Gud vill inte ha dina pengar först och främst, han vill ha ditt hjärta. Och jag vet att du lever i stress. Du, du, du har mycket att göra och mycket ansvar. Så Se till att du har goda rutiner eh, och skapa goda andliga vanor. Eh, Daniel är ett exempel på en man som jobbade hårt men han var väldigt, väldigt strikt med att tre gånger om dagen Så bad han. På morgonen, Tidig eftermiddag och på kvällen så vände han sig mot Jerusalem och sökte Herren, sin Gud. Och Herren välsignade honom. Och han var både en stark, andlig människa i profetiska skeden och en framgångsrik ledare. Och det vill också Herren för dig, att du ska vara en stark, hårt arbetande framgångsrik ledare som också har ett starkt andligt liv. Så Gud välsigne dig och Gud vill signa din kallelse. Och se till att se När du går till himlen som företagare så ska du träffa Jesus. Han säger Väl gjort du gode och trogde, Du var trofast i ditt företagande Du också var trofast till mig. och Du var en fantastisk välsignelse i din bygd och i din församling. Gud välsigne dig. Amen.